Tjena, här är nya frillan. Ta-da. Och här är det tufsen. Jag ska gå ut och börja här ute tänkte jag. Där nere går man ju upp. Och sen upp för trappan här till höger gick man upp innan. Så här går vi in till nya lean. Så. Första dörren stängd. Här är TV-hörnet. Och golvet knarrar som ni hör. Här är alltså dörren. Vi gick in och dörren nummer två. Här är tuffsen igen. Och till höger om dörren där ska alltså hatthyllan sitta. Där står den. Så. Där är det lilla handfatet och ja, det vi brukar borsta tänderna och sådär. Och till höger om det så har vi pantryt, det lilla köket. Så, ser det ut. Och här framme är alltså kylen. Och så ett litet fönster här också inne i pantryt. Och där framme under fönstret, där hade vi tänkt att vi skulle sätta hyllan och ställa de prylarna på. Så nu står fönstret. Så vänder vi oss rakt om. Och där, Annika. Hej, hej. Lille tufsen är vaken. Och lille tufsen är vaken. Eller hur? Har du spejl i förvaret? Har vi spejl in i förvaret? Ja, där till vänster har vi en lite större garderob med en till där uppe. Och sen har vi skrubben då. Som är ganska stor. Men här är det ganska knäfullt med grejer. Jag ska försöka... Här hänger det saker till förbannelse. TV-apparater och kläder. Husesvär lite grann. Och så har vi tryckt in, det här är några som stod, det är såna här någon gammal skrivbordssorts och skit som vi har ställt in för att ha lite förvaring här inne. Så här går vi bara in för att hämta prylar. Och den där dörren leder alltså ut till korridoren utanför, fast den är igen. Skruvad. Så. Och då ställer jag mig vid dörren igen. Så ser vi, där har vi lite matbord med en liten valentineblomma som Annika fick igår. Där är skrivbordet. Och där är det stora fönstret. Det är alltså precis rakt ovanför fönstret som vi hade innan. Ska vi se, då går jag fram och ställer mig här i hörnet. Och där är alltså sängen. Och så har vi ställt en hylla där på baksidan om soffan. Och tror det eller ej, men fikusen lever. Orkidén ser inte så jätteglad ut. Vi har tagit bort blommorna för det. Men vi har ett presentkort för att inte förlora, så vi ska gå och hamna någon annan växt. Och där är lampan.
på full fräs, men ser att det är så här inskuret i taket. Krusiduller runt om. Och det kommer Annika igen. Tipsen är ett ananas. Han får följa med ut i köket ibland och få något gott. Så vi ser på vissa ställen så tapeterna är lite skavda. Men vi har placerat allting så väl så att tapeterna är ganska hela och rena. Det som är synligt så att säga. Då tror jag vi har haft med allting. Och här står det skålar och grejer som ni kanske känner igen. Och här har vi en häftig pryl. Direkt importerad från Afrika. Ett par afrikanska herrar som sitter och äter middag. Och nu ska tuffsen få gå tillbaks upp. Det här var allt floss i Göteborg. Det är test. Rysigt. Härsta. Härsta.